Just nu är det ju en utveckling i Sverige som handlar om balansen mellan produktion och miljö. Men det är inte bara i Sverige. Vi ser ju samma debatt i Europa. Men där har man ju inte i alla europeiska länder samma situation som vi har i Sverige. De kan ju inte säga att de bor i en skog som vi gör. Men de har ändå vissa områden som är beskogade. Och de är engagerade i klimatfrågan. Och de är ofta också engagerade i jordbrukets klimatfrågor. Och ur den där situationen växer en vilja att också ge sig på skogsbruket och försöka att reformera det utifrån ett europeiskt perspektiv. Där har vi försökt hålla emot, för vi tycker nog att skogsbruket ska bedrivas så lokalt som möjligt. Men utifrån de ramverk som jag förut talade om, balans mellan klimat och miljö. Där har vi inte varit framgångsrika i att bevaka i Bryssel. Utan allt mer av Bryssels aktivitet går ut på att tala om för oss hur vi ska bedriva skogsbruket. Det tror jag inte kommer att bli bra. Samtidigt är det ju så att den starkaste och kanske mäktigaste bundsförvant vi har för att bedriva ett arbete för att hantera klimatfrågan är våra vänner i Bryssel. Så vi ska göra två saker samtidigt. Balansera deras vilja att ge sig in i det svenska skogsbrukets vardag, samtidigt som vi ska stödja dem i deras ansträngningar att påverka den globala miljöutvecklingen åt rätt håll. Vi har snart den oerhörda möjligheten att påverka EU mer i detalj, så att säga, när vi tar på oss ordförandeskapet i det europeiska rådet från 1 januari 2023. Jag har ju haft den uppgiften en gång för ganska många år sedan. Jag vet vilken förändring man kan göra om man är väl förberedd. Det ska sägas att det svenska ordförandeskapet kommer att bedrivas troligen i ett fortsatt krigsskugga. Där Ukraina och Rysslands enormt tragiska militära konflikt som Ryssland har orsakat, att den kan komma att ta hela det svenska ordförandeskapets så att säga, kraft i anspråk. Men därutöver så är det viktigt att vi driver frågor som är av centralt intresse för Europa och Sverige, som är relevanta och som kan kroka i kommande ordförandeskap, de som kommer efter oss. Och efter oss kommer spanjorerna att sitta i ordförandesätet. Och det är ingen obetydlig skogsnation i Europa. Så tillsammans med dem skulle vi mycket väl kunna börja på att driva en linje där vi så att säga lyfter fram de dimensioner i skogsbruket som vi tycker är viktiga. Och ibland också påminna en del europeiska politiker om att vi är många som är skogsägare i Europa. Det är 16 miljoner skogsägare i Europa. Det är 13 miljoner bönder. Sen är det ju inte helt ovanligt att vi är, precis som i Sverige, både bonde och skogsägare. Men det är ändå så att det är en massiv folklig rörelse i många länder. Och allt för mycket klåfingrighet ifrån Bryssel, även om det är goda ambitioner, har i regel en politisk baksida. Så vi bör ta ordförandeskapet i anspråk för att bedriva en diskussion om hur man förenar det som vi la fast 1993, hänsynen till miljön, samtidigt som vi vill lyfta fram produktionen, eftersom den är helt avgörande på många sätt för våra möjligheter att påverka klimatförändringen.